Varmt välkomna allihopa, säger jag igen. Jag heter Sverker Härd och är chef för Myndigheten för kulturanalys. Jag är väldigt glad att ni är här idag. Vi är 120 stycken minst från hela kulturbyråkrati Sverige. Varmt välkomna. Jag ska inte vara långrandig, jag har förberett några ord. Och just idag känns det lite som läget är att det kanske är viktigare vad jag säger än hur jag säger det. Så jag har lite stödpunkter framför mig här. Jag vill börja med att säga att 2014 har varit ett väldigt bra år för kulturanalys. Vi har publicerat ett flertal rapporter som har fungerat som stöd i kulturpolitiken. I våras kom vi med en rapport om jämställdhetssatsningar inom kulturen. Och vi hade ett ganska välbesökt seminarium runt detta. Vi har fortsatt att belysa kultursamverkansmodellen. Och en av de intressantaste rapporterna runt detta kommer vi att prata om under dagen. Nämligen vilka konsekvenser detta har inneburit för länsteatrarna. Vi har också tittat på politik för nyskapande. Och också den rapporten kommer att tas upp idag. Vi har jobbat vidare under 2014 med vårt uppdrag om den nationella uppföljningsstatistiken. Och det kan tyckas att det inte är ett sådant spännande område. Men också kulturpolitiken förtjänar en bred belysning av sitt politikområde på det sätt som en statistik faktiskt kan ge. Så det är viktigt. Vi har jobbat med att konsolidera och utveckla den. Vi har kommit med rapporter om besöksutvecklingen hos museerna och överlag hur museerna har utvecklats i stort. Och vi kommer inom någon vecka eller två med en beskrivning av kulturens finansiering, hur det har utvecklats. Och jag tror att det finns en mängd intressanta krokar i den lilla uppföljningsrapporten. Och det är gott så att vi publicerar rapporter. Men vi tror också på möten. Våra rapporter vilar på vetenskaplig grund. Men vi tror inte att vi kan begränsa oss till bokbunden kunskap. Utan det som det här mötet syftar till är att diskutera just den kunskapen som vi för fram. Och det är ofta i en sån dialog som de intressanta perspektiven lyfts. Och det blir små idéer som kan utvecklas till politik och förbättra kulturområdet i stort. Så att träffa sektorn och prata om våra resultat är en viktig del av vår verksamhet. Det har varit det tidigare och det är det nu också. Och det här är vårt andra sådana möte som vi har i år. Vi tror också på växelverkan mellan kunskap och politik. Det finns ett väldigt bra sådant exempel tycker jag är våra analyser på Skapande skola. Som har tagits om hand om regeringen och man har utvecklat ett nytt initiativ baserat delvis på den kunskap som vi har fört fram. Om just Skapande skola. Så det har varit ett bra år, men det är också ett tufft år. För vi har ju fått beskedet i BP, budgetpropositionen, att myndigheten ska avvecklas under 2015. Och 2015 kommer att bli ett avvecklingsår för oss. Och för att vara uppriktig mot mig själv måste jag ändå säga att jag har en ganska brokig bakgrund. Jag är forskare i statskunskap. Jag är nationalekonom. Jag har gjort 11 år på regeringskansliet som analyschef för näringsdepartementet och på utbildningsdepartementet och på finansdepartementet. Och jag måste säga att på kulturanalys har jag mött en fantastisk skara utredare. Och det är lite grann till er jag vänder mig nu, även om ni inte är här allihopa. Men det är en härlig blandning av drivkraft, värme och skärpa på den här myndigheten. Och när nu regeringen går vidare för att se över hur vi hanterar de här frågorna framöver så hoppas jag att det tas tillvara på ett bra sätt. Tack.